Står och lurar på min förra boss. Bakom chappans korg i ett pigalas. Tar den sista tid till avskedsbrevet. Laddar upp en fot som han ska få i skrevet. Yes sir, rätt upp i skrevet. Hurra för lämna knäget med en fot i klaveret. Här är mitt svar på beskedet. Skjut dig själv i huvudet så försvinner problemet. Så kan jag som heter fick dispens få ett jobb med att svabba upp din hjärnsubstans. Eller ta och lägg ett rep runt din hals. Gå och häng dig från ett träd som en jävla schimpans. För du betyder noll i min bransch. 09 byggde upp min nya nolltolerans. Fan, du betyder ingenting alls. Som ett fjortisförhållande på lång distans. Allt jag har är en massa fritid. Jag har all tid i världen för att sabba ditt liv. Jag ska sälja ditt hus, jag ska kvadda din bil. Jag ska outa din farsa som nätpedofil. Det är bara så som det blir. Ingenting jag går och tänker på. Jag kör på rutin för ett svin är ett svin. Och det svinet är du. Och du vet vad som händer med ett svin innan jul. Sen blir det fuckmannens tur. För de fuckar mig så fort som det blir lågkonjunktur. För facket är en jävla kukdiktatur. Och de straffar dig med böter när du vill träda ur.